Och välkomna till Sundhult. Kommer ni ihåg hur det såg ut i vintras efter stormen som hade varit här i Sundhult? Ja, det förstår ni att den ska inte vara på det här sättet. Det har blåst här på västkusten i Sverige ordentligt. Och då plötsligt upptäckte vi att vår första äggmobil numer är lite upp och ner. Vi har haft lite ångest över att vända den rätt igen. För vi har varit rädda för att vi skulle bryta sönder den och skada den. För som den låg nu så såg den hyfsat oskadad ut. Men nu tyckte vi att det var dags att sluta och vela.
Det var inte farligt. Det är inte bara hörnen här. Det var nog redan innan det. Ja, den här är ju... Detta var ju innan. Ja, det var... Ja. Men annars här, på läng... Ser du ju... Och här är det lite bara. Men det är ju ingenting egentligen funktionsmässigt som... Tittar man så här så ser det ju faktiskt väldigt bra ut. Där nere klarade ju sig jättebra. Ja, det är... Men den är... Jag har tagit in marken. Men annars, liksom, hela vägen ser det ju bra ut. Vad bra du höll farten.